Härmed visas vägens jävlar, som är ett minne om hur det har varit. Producerat och directed. Ja, ja. Bengt Olsson. Jag heter Bengt Olsson och det är jag som har gjort den här filmen som ett litet minne av en härlig tid. Och jag skulle tro att kortet är taget 1957. Detta är ju en typisk arrangerad bild. Detta är nytvättad cykel hemma i Kvadal. Det är den senaste jag hade, 2 cyklar, detta är den sista. Och den skulle naturligtvis filmas från alla håll och kanter när jag fick den. Det är en Triumph 650. Superamerika heter han. Och här kör jag hemma på gatan där hemma där jag bodde. Ja, det var ju en, vad ska man säga, en mycket, mycket trevlig period för att man hade inga problem med kläder. Det var jeans, skjorta och en skinnpaj. Och så var det cykeln. Man levde ju liksom för den där. Cykeln hela tiden. Så det var bekymmersfritt. Man bodde hemma och hade jobb och ja, allt var bra. Ja. De hade smeknamn allesammans där. Ingmar och Mullis och Skogis. Och... Det var inte så att så många tror att det var någon som låg och skavade på bilar eller så. Ingalunda. Det var alla slags yrken. Det var tapsejrar och målar och ja, jag satt på kontor och lagarbetare och allt vad det var. Däremot så fanns där en skillnad mellan på den tiden med den som var Dixie och den som var Knutte. Dixie var ju den som läste och pluggade och Knutte var den som körde cykel. Men många av de här tjejerna som pluggade, de tog på sig jeansen och åkte ner på Frasses bara åkte de utcykel sen så att det var aldrig någon, man vet inte, någon konflikt mellan grupperna heller. Ja, Frasses bar det låg ju på hörnan av Spångatan och Skogatan. Och detta var en samlingsplats där vi träffades, alla vi som körde motorcyklar. Det var en kaffebar eller ja, korvbar man sa så. Som blev så småningom blev mest för motorfolk. Där var det som man kunde ställa cyklarna runt omkring där. Det är klart det donar ibland när en 5-6 man startar på en gång där, men det hörde liksom till. Och där träffades vi var söndag, jag tror det var klockan 2 för de som ville köra en längre runda. Idag så finns ju inte Frasses bar längre utan fastigheten är riven och det är ett helt nytt hus med, jag tror, en inredningsfirma som ligger där idag. Så att allting, alla spåren från Frasse är borta. Men minnena finns kvar. Detta är Landskrona. Det är en typisk söndagsutflykt. Det är lite tjejer där, som heter Ann-Marie och Barbro. Det är svensk Gudrun där, lite. Vi höll ihop lite i slag. Ja. Här är vi på en motortävling i Knutstorp. Det var ett av de där utflygsmålen. Det var ju många sådana tävlingar under sommaren. Då hade man fika med sig så man var där en hel dag.
Sen gick det snabbt när man skulle hemåt. Ja, det är en kompis som heter Bertil och en som heter Axel. De bara hälsar på mig då. När kameran kommer fram så pussas där. Och han håller på sig naturligtvis på sin bäsa. Det där var väldigt noga med märkena. Att det händer även tråkiga saker, även om man kör cykel. Detta är en tjej som heter Bibi som dog. Jag tror hon körde av vägen och då samlades alla detta i utanför Frasen. Man följde lojalt med när det var någon som förlyckades och så. Jag var väl med på en 3-4 begravningar. Nu är vi hemma igen här och detta är alltså Skolgatan. Och vi har ungdomens hus som ligger här bakom. Jag undrar hur många som egentligen lever idag. Här har vi polisen. Många tror att det var någon fight där mellan. Det var det absolut inte. De var väldigt schyssta med oss. Och många av de här poliserna var inte så gamla heller, så de hade ju cyklar själv. De var intresserade av att köra med cykel själv. Liksom.